Ja, Anders Ygeman, hur ser terrorhotet mot Sverige ut idag? Sverige har haft en förhöjd hotbild sedan 2010. Och har säkerheten höjts nu? Polisen har beslutat att öka uppsikten och det gör att man har ökat bevakning vid ett antal fasta installationer och byggnader, men också kring ett antal arrangemang. Har ytterligare åtgärder tagits för att undvika att Sverige ska drabbas av liknande attentat som de vi har sett i Paris? Vi står ju i ständigt kontakt med de franska myndigheterna, analyserar de data vi får från Frankrike för att se till att det som hände i Frankrike inte ska kunna hända i Sverige. Och hur ser du på risken att Sverige skulle kunna drabbas av något liknande? Vi ska inte vara naiva. Den risken finns alltid. Men vi ska göra allt vad vi kan för att skydda oss mot den risken och vidta varje åtgärd, mått och steg som krävs för det. Vad skulle du vilja säga till de som känner sig oroliga för det här? Att sträcka på sig och inte vara orolig och våga vara en del av det fria, öppna samhället. För det är oron och rädslan som terroristerna eftersträvar. Vi ska inte ge dem den vinsten. Och ni har sagt till Frankrike att Sverige står sida vid sida med dem. Har vi erbjudit någon konkret hjälp? Ja, vi har erbjudit hjälp i den mått fransmännen behöver hjälp. Men vi erbjuder också i det kontinuerliga samarbetet så processar vi information vi får från fransmännen och utröner om det finns någon svensk länk. Och hittills har vi inte funnit någon sån. Och hur har Frankrike svarat på det? Frankrike är naturligtvis extremt upptagna av att lösa den praktiska situationen och gripa eventuella medhjälpare. Och i den mån det behövs så kommer Sverige naturligtvis bistå i det. På fredag ska EUs inrikesministrar samlas för ett blixtinkallat krismöte med anledning av de här attackerna. Vad kan du berätta om det här mötet? Ja, än så länge har inte dagordningen presenterats, men det finns naturligtvis ett antal uppgifter som inrikesministerna måste ta tag i. Minska tillgången på illegala vapen, få på plats det eftersträvade flygpassagerarregistret och stärka EUs yttre gräns. Är det några specifika frågor som du kommer att driva? Det är de här tre frågorna som jag anser var viktigast för EU att ta tag i. Det finns säkert andra frågor att diskutera också. Polen skulle ju ha tagit emot 4500 asylsökande från övriga EU. Men nu efter attackerna så har de dragit sig ur. Hur ser du på risken att fler EU-länder reagerar på liknande sätt? Det finns säkert en sån risk. Men jag tycker att det är ett smaklöst agerande när man använder de hemska attentaten i Paris för sin egen politik. Lite egna politiska syften. Den polska regeringen har ju nytillträdd och har ju haft den här synen hela tiden. Hur bra koll har den svenska säkerhetspolisen på personer som kan utföra terrordåd? Den svenska säkerhetspolisen har bra koll, men det trodde å andra sidan säkert även den franska säkerhetspolisen de hade. Och det visar att det alltid finns en risk att någon eller några kan flyga under radarn. Hur jobbar regeringen just nu och hur ser prioriteringarna ut? Ja, vi sammankallade ju det säkerhetspolitiska rådet direkt efter det hänt. Diskuterat igenom de handlingar som behöver vidtas. Vi har ju sedan i augusti en ny nationell strategi mot terrorism med över 20 konkreta åtgärder. Och nu vidtar vi dem steg för steg. Och det kan nog hända att en del av dem behöver tidigare läggas på grund av det här. Och som du nämnde så har vi en förhöjd hotbild mot Sverige sedan 2010. Vad innebär det egentligen? Ja, det innebär att det finns en förhöjd risk för ett hot motsvarande det franska eller det som hände i Köpenhamn tidigare. Och Storbritannien har nu infört skärpta kontroller av personer från Syrien. Kan något liknande hända i Sverige? Jag tror inte det är aktuellt. Jag tror man ska vara väldigt försiktig när man tar den typen av åtgärder. För vi vet ju ännu inte om det här passet är äkta, om det används på det sätt som har beskrivits. Vi måste först utröna det när vi eventuellt har några ytterligare åtgärder.